tittar dig i ögonen, Mattias. Ser du det här? Klämma en finne. Ja. Jag har den på snoppen. Du kan inte det, för du har ingen. Jo då. Nej. Snoppen. Bara jag som har det här. Jag har den här. Oh, what? Pokerface. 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 Oh, så pokerface. Ja. Jag splattade den. Jävlar vad du splattade. Vad fingret. Så lite flugget. Kan du se? Äckligt. Ja, det var blod nu. Nej. Vad helvete det är. Kläm mer. Ja, det har kommit blod. Måste klämma mer. Det är helt fel. Det kliar i öra också. Och sen klämma finne. Ah, ska jag grisa ner mina strumpor riktigt, kolla. Mm. Nu rö. Och så fett hår. Hur ska jag? Där. Men vad gör du? Det är blod i hela pannan. Såhär, såhär. Mm. Där är den. Och så bara, här var den ju. Det blir bara en äcklig film. Vad fan? Där. Aj! Aj! Går inte nu. Går inte mer. Det går inte nu. Blod. Sen ikväll. Fuck, jag backade. Ja. Oj. Jag vill inte kolla. Okej. Lite skit. Men Kirovi. Vi kommer med Kirovi. Kom igen, Simon. Men du vet ju när vi börjar. 10:30. Ja, det är inte mätte. Matte och sammanhållskap. Med aldrig gå. Idrott. Jag skriver inte så mycket. Men jag har inga kläder. Nej, men jag är ju lånare. Nej. Oj, oj! Nya bilder idag. Oj då! Kolla på existen som du får en ny. Men oj då! Om du tycker om att visa brösten. Vad var den där? Nej, jag hade en lilla. Nu vill jag lägga någonting om det. Det finns sävens fan. Jag har inte kommit ut. Det var video. Va? Det var video. Nej, men Matte, du ser äckligt. Hur äckligt. Nej, det var video. Min bror skulle ta kort på sig själv, men det var video. Det var video igen. Så snygg bild det skulle bli här. Jaha, det var video. Du måste vara härma. Kul om du pojkar nu. Mm. Fan vad det är skitsmå ju. Mm. Men. Mm, pilmis. Örebro, Örebro. Går hon Örebro? Jag känner igen mig. Nej. Jag känner igen mig. Nej, sluta av. Jo.